den som har syns faktiskt mest på isen efter bara några minuter spelskottet centralt i stolpen. Eller räddning. Returen. Mål! VSK tar ledningen. Här kommer Friman igen. Helt klart mest aktiv i Villa hittills i det offensiva spelet. Och hittar ut med den. Svenlers skjuter. Bra räddning. Och, ja, att man dikterar matchen lite mer. Oj, hon får ner den där Ström. Hon är fri. Runda målvakten och det är kvitterat. Ja, en stund säger att den ska vi inte dra till med, men då har man ju per automatik närmat sig den. Skottet kommer inte. Det är en spelvariant av Villa. Bollen mot mål. Mål! Men du får rätt i alla fall. Jag får rätt. Den tar väl på det betyder att vi där ja, har fyra minuter på. Är ju... Svenler med bollen ute i vänsterläge. Skottet i burgaven. Ja, men det är ju en boll som och Kall där har stått för några fina brytningar. Kommer Ström igen. Här. Ja, den. Den prickar bort i stolpen. Det mår inte då VSK dåligt av. Ja, den Persson på hörnan. Ja, det är farligt. Är otroligt nära. Det är otroligt nära. Den tar på ett ben. Friman ut i sida. Backhand mot mål. Åh, det är jättenära 4-1. Det är inte något tempo heller. De har ju det här under kontroll. Även om VSK är lite piggare faktiskt. Ja, det är jätteläge. Ja, det är det. Elart mot VSK. Ögren ut. Ström. Ja, hon loppar in den. Det är mål. Plösen över. VSK då med skottet. Ja, ny räddning Elart. Ordet häxpipa i den här sändningen. Så då säger jag att det var en häxpipa från Matilda Svenle. VSK i läget. Ja, fina. Det där måste vara straff. Det måste vara straff. Verkligen straff. Göra en reducering och tända hoppet för VSK mot Pernilla Elart i Villa Målet. Straffen kommer där i mål. Den är säker. Ja. Tyckte det där nästan luktade. Skottet. Oj, det är en riktig pärla av grönoset. Rikt framför VSK snacka också. Jag förstår att det är en avvägning. Men ni ser här är det ju kanonläge för VSK nu. Med brytningen. Ja, riktigt. Ja, det känns... Distansskott, farligt. Stolpen. Ja, stolpen, returen, offside. Alltså, vad händer? Oj, Sällbäck i mål. Där är det mål, där kommer där målet. Och det är Sällbäck som han har suttit. Söker den långa bollen, jag tyckte det var misstänkt offside-läge på Svenler. Nej, men...